Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom ekvationer med x upphöjt till två termer. Så om du vill hänga med så går jag är i sidan 34 och 35. Vi ska titta på några exempel direkt, tänkte jag. Här är det ett exempel som finns i din bok. X plus 5 upphöjt till 2 minus x upphöjt till 2 är lika med 40. Så ser du att det finns x upphöjt till 2 term där. Så vad ska vi göra med den här första termen här? Det är ju kvadreringsregel. Och kvadreringsregel säger så här. X upphöjt till 2. Det första. Det här är vårt a. Det är vårt b. Så här vi adderar med 2a som är x. Multiplicerar med b. Adderar med 5 upphöjt till 2. Subtraher med x upphöjt till 2 är lika med 40. Som du ser, x upphöjt till 2 kommer att bli 0. Så du har bara 10x, addera med 25 är lika med 40. Subtraher vi båda led med 25, med 25 där, så har vi 10x är lika med 15. Dividerar vi med 10, dividerar med 10. Så har vi x är lika med, om vi förkortar den här med 5, så har vi 3,5 eller 1,5. Okej. Okay. Det nästa, du får sätta in värde på x i ekvationen så att du ser om det är rätt eller inte. Ska vi titta på nästa. Som du ser här nu, ja, det ska vara upphöjt till 2 där, enligt okay. Som du ser här nu är det fortfarande kvadreringsregel. Vi har parentes upphöjt till 2, parentes upphöjt till 2. Det är kvadreringsregel, där är a, där är b. Där är a, det här är b. Så har vi, jag skulle sätta in den i parentes så att du vet, jag vet att de hör ihop. Så har jag 3x upphöjt till 2, subtraher med 2, multiplicerar med a som är 3x och sen b som är 4, addera med 4 upphöjt till 2, alltså b upphöjt till 2. Subtraher med parentes igen så att det blir, så att jag vet att de hör ihop. Så har vi x upphöjt till 2, subtraher med 2, a är ju x och sen b är ju 7, addera med b upphöjt till 2, alltså 7 upphöjt till 2. Är lika med. Den här multiplicerar vi in. Så har vi 8x upphöjt till 2. Minus 16x. Så här är det 9x upphöjt till 2. Subtraher med. Vad blir det? Tjugofyra x. Addera med 16. Subtraher med x upphöjt till 2. Plus 14x. Subtraher med 49. På grund av den här. Minus före parentesen då. Ska bara kolla om det är rätt. 6 gånger 4, ja. Är lika med 8x upphöjt till 2. Minus 16x. Om du tittar här, den här är ju minus x upphöjt till 2, så har vi 8x upphöjt till 2. Och där har jag 14 där och negativ 24 här, minus 10x. Och sen har jag positiv 16 där, negativ 49, så har jag 33. Är lika med 8x upphöjt till 2, minus 16x. Så den här är, om vi subtraherar båda led med 8, x upphöjt till 2, subtraherar den här är 0. Okej, okay. Så den som är kvar är vid negativ 10x, subtraherar 33, är lika med negativ 16x. Som vi har sagt innan, om vi har x i båda leden, vi ska göra 0 den minst. Så mellan negativ 10 och negativ 16 är det negativ 16 minst. Så adderar vi båda led med 16x.
där har vi med 16x. Och om vi ska flytta också 33 där, så där har vi båda led med 33, och där är med 33. Så att den här är 0, den här är 0, så har vi våra 6x är lika med 33. Genom 6 där, genom 6, så har vi x är lika med 1. Om vi förkortar det med 3, så har vi 11 andra delar, eller 5,5. Och du kan sätta in värde på x i ekvationen och titta om du har gjort rätt eller inte. Okej. Ska vi titta på en annan exempel? Där 2x plus 1 i parentes multiplicerar med 2x minus 1 i parentes. De här är konjugata, därför att en av dem är plus och en av dem är minus. Så vad ska vi göra? Vi multiplicerar bara den, så har vi 4x upphöjt till 2. Och sen minus 1 är lika med 4x upphöjt till 2 minus 3x är därmed 2. Så om vi subtraherar båda led med negativ 4x upphöjt till 2, så ser vi att den här blir 0. Okej. Och då har vi, om vi tar minus 1 är lika med negativ 3x är därmed 2. Om vi skulle byta platsen på dem, därför att min hjärna är svårt att hantera när x är i höger led, det är också okej. Okej. Negativ 3x är därmed 2 är lika med negativ 1. Och då subtraherar jag med negativ 2 där, negativ 2. Subtraherar jag med 2 menade jag. Så den här är 0. Vi har negativ 3x är lika med negativ 3. Dividerar vi med negativ 3. Så får vi x är lika med 1. Så. Du kan sätta in naturligtvis värde på x här. Vi kan väl prova det. Vi har 2 multiplicerar med 1. Subtraherar med, addera med 1. Och sen 2 multiplicerar med 1, subtraherar med 1, är lika med 4 multiplicerar med 1, upphöjt till 2, subtraherar med 3, multiplicerar med 1 plus 2. Så den här blir 3, och den här blir 1. Så har vi 4 minus 3 plus 2. Så har vi 3 är lika med 3. Så det här är rätt. Okej, ska vi titta på det. I en klass har eleverna fått följande gruppuppgift. Läs ekvationen x minus a parentes upphöjt till 2 är lika med x upphöjt till 2 med avseende på x. Ska vi titta? Vad blir det svaret? Så a är av vårt b. Okay, det här är a, det är b. Och det är kvadreringsregel, därför är det parentes upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2, så tar jag med 2. X multiplicerar med a. Addera med a, inte b, a upphöjt till 2 är lika med x upphöjt till 2. Okej, så har vi minus x upphöjt till 2 där, minus x upphöjt till 2, så den här är 0, den där är 0. Så har vi negativ 2xa, addera med a upphöjt till 2. Är lika med 0. Om vi subtraherar båda led med a upphöjt till 2, så får vi den här 0 nu då. Kom ihåg att a är inte variabel, a är en konstant. Okay? Så vi har negativ 2x, a är lika med negativ a upphöjt till 2. Dividerar vi det med negativ 2a, negativ 2a, där. Den här blir 1, den här blir 1, så har vi bara x är lika med det blir a gånger a genom 2a. Negativ negativ blir positiv, så den här blir 1, så har vi bara en halv a, eller a genom 2. Det är också okej att svara på det sättet. Okej, jag har gått igenom många uppgifter nu då. Om du känner dig redo, så går du till
34-35, 11-40-11:50. Och lycka till, och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.